Då ska jag faktorisera följande uttryck. Jag tittar på sexan för den är alltid intressant. Och Den kan jag skriva som två gånger tre. Så jag har en gemensam faktor två här som jag kan lyfta ut. Två. Här har jag också en faktor x som är gemensamt som jag kan lyfta ut. Och likadant ett y. Kvar här så blir det bara kvar ett av x. så Minus. Här blir det kvar en trea. X är utlyft, Y är utlyft, så det blir sådär då. X minus tre kvar i parentesen.